Jo. Fem, fyra, tre, två, ett, kör! 100, vänster 380. Höger 2 plus i marschen, smalt 100, kommer här. Vänster 4 minus halvlånga med krön 80. Vänster 4, höger 4, nyper minus 80. Vänster 4, höger 4, nyper minus 80 här. Höger 6, krön i vänster 4 plus 80. Vänster 3 minus nästa. Vänster 4 plus 40. Vänster 4 över krön 40, höger 4 minus. 4 plus över krön 40, höger 4 minus 120. Vänster 4 plus 40, hornål höger i markskär. 40 mellan, här kommer den. Hornål höger. Sten in på den. 80. Vänster 6 över krön, vänster 3 minus. 6 över krön, vänster 3 minus, sten in och 50. Krön 80, hornål vänster i markskär genom bom här, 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 här. 100. Vänster 4, 40. Höger 4, halvlång, nyper 3 plus, 250. Kan inte vara farligt. Nyper 3 plus bara, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. 250. Höger 5 minus 40, höger 4 plus. Höger 5 minus 40, höger 4 plus, 180. Vänster 3 plus, varning, sten i spår. 3 plus, sten i spår här, 60. Vänster 5 minus en liten krön, 30, varning, öppen vänster, här, förlåt, här var fort det går. 80, vänster 4 till höger 2, till höger 2 den här, 150. Vänster 4, vänster 2, halvlång sten in, en nyper något. 2, halvlång sten in, en nyper något, 50. Krön 200, vänster 1 i vägskäl 100, etta, vänster 1 i vägskäl 100. Det är så bra! Nu åker vi! Krön 100, vänster 4 minus, höger 4 minus, öppnade med lång krön. Vänster 4 minus, höger 4 minus, öppnade med lång krön 80 efter den, så är det lugnt. Vänster 4 plus över krön 80, här. Höger 4 plus halvlång över krön 50, vänster 3 plus. Halvlång 50, vänster 3 plus, sten in här, här. 100 efter den. Oj, där var han. Höger 5, varning, krön 30, hornål höger. Ta med här nu, hornål höger här nere. Här kommer den. Vänster 2 plus till vänster 5 minus över krön 30, höger 2 plus. 2 plus öppnar här nere, 100. Vänster 3 minus över krön 60. Höger 4 minus över lång krön, sten in här. 4 minus över lång krön, sten in och 100. Höger 3 plus halvlång 80. 3 plus halvlång 80. Vänster 3 minus halvlång, öppnar och nyper 2. Den här öppnar och nyper 2 lång. 120. Krön till hornål höger, nyper han. Krön till här. Hornål höger i markskär, dåligt. Sten i spår. Här kommer den. Gå ner, gå ner. 300. Vänster 4 minus, nyper något efter bom. 100 efter den. 4 minus, nyper något efter bom. 100, nyper han lite. Höger 4 minus, 250. 4 minus här, 250. Bra, kom nu. Lite krön, 50, lyft 50. Vänster 4, 300. 4 kommer här. 300 efter den. Höger 5 minus 100.
5 minus här. Bromsa. Trön till höger 2 plus. Här. Till höger 2 plus. Här, här, här. Backar. Öppna långt. Vänster 4 minus 80. 10 minus 80 här. Vänster 3 plus. Höger 3 minus. Går ihop. 80. 3 minus här. Varning. Vänster 1 i backar. Trångt. Här, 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 här. Etta, etta. Vänster 3 plus 100. Bra Tony! Vänster 3 nyper minus, höger 3 minus. Den här nyper minus, höger 3 minus 100. Nyper först här, 3 minus här, 100. Vänster 4 60, höger 4 minus. 4 60, höger 4 minus 80. Trönt 40, vänster 4 till höger 3 minus till vänster 2. Lugn här! Höger 3 minus till vänster 2 här. Här kommer den, 2. Höger 3 plus 40. Här kommer den. Höger 2 plus nästa, 3 plus höger 2 plus. 80. Vänster 3 minus höger 5 minus mål i vänster 3. 3 minus här. Höger 5 minus 50. Mål i vänster 3. 3, 3. Håll an, håll an, håll an. Mycket bra gjort Conny. Bra. Nä. Jo, du vågade. Ja, vågar de med jävla vägbytes jävla satans. Åh. Åh, helvete. Åh. Jag skulle säga, vad har jag allt här?